åket. Men först ska vi ha en annan spännande framtidsåkare, Emma Eicher, Sundsvallstjejen som tävlar för Tyskland eftersom hon har möjligheten att göra det. Hon har ju tagit rejäla kliv i en 19-åring. Det blir spännande att följa henne. Och hon inleder hur då? Ja, hon är vass till den första mellantiden. Ja, hon har en jättehärlig teknik. Alltså, det ser så enkelt ut. Lite grann faktiskt påminner mig om Schiffrin när hon åker. Bra timing i trycket och ja, rörelse igenom hela svängen. Ja, det var lite illa ute ändå, men de klarar upp det bra tycker jag. Ja, det ska bli riktigt spännande att följa Emma här på sin väg fram i världskuppen. Ja, tappar något bara, men har ju riktigt bra läge här att kunna överta ledningen från Nullmeier och ge sig själv ett nytt bra resultat i världskuppen. Och hon tar ledningen med 1700 delar. Emma Eicher fortsätter att övertyga. Ja, jättekul att se. Hon tappar lite grann här på slutet och lite rakt över det sista terrängvågen där och fick kämpa sig ner på den här lite platten. Och här får vi se en slow motion på starten. Där har hon också några hundradelar att hämta faktiskt. Det gäller att man samtidigt som man tar kraft över på stavarna så ska benen gå bakåt så att man inte öppnar den här startgrinden för tidigt. Alltså, man ska helst vara ute med hela kroppen innan då